Välkomna till Teknikföretagens webbsändning med anledning av den pågående avtalsrörelsen. Med oss i studion idag så har jag Åke Svensson, vd för Teknikföretagen, och Anders Weijer. Ni är välkomna bägge två. I slutet av förra veckan så fick vi en, en förslag från de opartiska ordföranden, OPO. Och I så svarade Teknikföretagen ja. Varför då? Ja, det stämmer. liksom från de andra arbetsgivarna inom industriavtalet, Och facken svarade nej. Jag tycker Det är bekymmersamt att facken svarade nej. Vi, hade, vi behöver komma till ett avtal. Vi tycker ju att en nivå på 6 för tre år, och då ingår det för sig en halv procent i en avsättning för deltidsförsäkring, deltidspension... Att det är ett bud som är rimligt. Men Facken valde som sagt att svara nej och nu fortsätter förhandlingarna. Och det är alltså ett treårsavtal som presenterades alltså? Ja, det är hela, allt arbete inriktas nu mot att få en längre period. Vi har sagt tre år och också det hemställan som vi fick från de medlarna. Den, den innefattar en treårsperiod. Totalt 6% över treårsperioden. Och det tredje året är för sig då uppsägningsbart under vissa förutsättningar. Men i princip en treårsperiod vi tycker det är bra. Därför att Det ger stabila förutsättningar för företagen att kunna utvecklas i en ganska svår tid. i med låg eller ingen tillväxt och stor oro ute på marknaden. Anders, Vajer, du har ju suttit mitt uppe i förhandlingar och fortsätter göra det. Hur tolkar du fackens avvisande? Är det en benhård attityd? från deras sida? Ja, det finns en ovilja från deras sida nu att, att ta till sig att... Är, krisen är, fortsätter och att vi, vi förhoppningsvis är nära en botten. Men sen, man, man kan väl säga så här: att de tar väldigt stor fasta på alla positiva nyheter och vill inte gärna lyssna på de negativa nyheterna. Och sen är det väldigt mycket ett om att ett avtal måste alltid ligga över 2% per år. Det känns ju inte som andelen positiva nyheter är så väldigt många ändå. Alltså. eller vilka positiva nyheter? Ja, är men det är ju de här resonemangen om att man, man hoppas nu att du ska ha en uppgång, kanske mot slutet av detta år eller nästa år. Och, och då finns det ett resonemang om att förhoppningsvis så skulle det vara tillbaka i ett normalläge 2015. Mm. Och det ser ju inte vi någon särskilt stor realism i. Men det är där som så att säga, meningsskiljaktigheterna är, är, finns mellan mm. oss när det gäller vilka kostnader som företagen kan, kan nå. Sen vill man inte heller gärna acceptera så att säga att. Den förstärkta kronkursen som jag har inneburit, att de relativa arbetskraftskostnaderna till exempel visar vi i Tyskland, har ju, ja, där har ju Sverige försämrat sitt konkurrensläge väldigt väsentligt på sista, de sista åren. Och den förstärkta kronkursen har ju också givit någon form av reallöneförbättring också eftersom rätt mycket av det som konsumeras i... Är... Man. Ja, så är det naturligtvis. vi har en väldigt låg inflationstakt vi har en stark krona. och Det innebär ju att folk så att säga, har en starkare köpkraft redan av de faktorerna. Men I de här resonemangen de så, så måste ju det finnas en, en förståelse för att även om man skulle hamna på en, en nivå på en centrala avtal som ligger lägre än vad man själva har gått ut med, 2,8 med med på ett år så, att säga, så, så, så innebär det ju ingenting att, att något hinder egentligen för företag som går hyggligt att de ska få en tidigare uppgång nästa konjunktur uppåt. För det är klart att Förr eller senare kommer konjunkturer alltid att svänga upp och ner. Va? Mm. Att förbättra sin betalningsförmåga. Nej men alltså vad vi, och Det är precis som du säger. Vi, vi tycker ju därför att de centrala avtalen måste vara en slags bas som företagen, egentligen alla företag, kan klara av att leva med. Sen är det bara ute på företagen som man vet hur just det företaget går och om det finns ett utrymme för kanske ytterligare lönehöjningar just där. Men det kan vi ju inte ta till intäkt för hela bredden på företaget att det ska vara på det sättet. Och jag tror att spridningen bland medlemsföretagen är, är ganska stor. Jag möter det när jag är ute och träffar medlemsföretagen. Att, det är klart, en del beskriver att ja, det hankar sig fram hyfsat bra och en del beskriver att vi har stora problem. Och det är en ganska stor spridning. Det är viktigt att man förstår det. Och Den här förståelsen verkar alltså inte finnas i de inte, alltså... inte att Det är en förståelsefråga i första hand. utan man, man, man tycker att vi ska fästa oss vid ett inflationsmål på 2 oavsett om vi inte är där nu, så ska vi avtala så om, om det vore där. Och det är klart att det är liksom någon slags skillnad mellan karta och verklighet, men det tror jag inte beror på något kunskap så att man inte har kunskapen eller inte förståelsen. Utan det är, det här är en ideologisk frågeställning. Mm. I, I de diskussioner som finns med, förutom längden på avtalen och nivån så finns det egentligen... Ja, det är frågan om flexibilitet, mm. eh, som är viktig för teknikföretagen. och Sen så är det frågan om delpension och sen så är det en förhandling om, om, med Svenskt Näringsliv angående föräldrar. Försäkring. Löper de här tre frågorna parallellt? Eller alltså? ja, vi måste ju bli klara med allt om avtalet. Så ingenting är klart för Allt är klart brukar vi ju säga. Och det, så är det naturligtvis. Nej, men någon fråga skulle ju kunna försvinna på det sådant gång. Nej, det som facken har varit otroligt tydliga med och som vi nu det är att det finns. Så att säga, att till, till salu finns det inget treårsavtal som inte inkluderar deltidspensionsfrågan. Den här föräldrapenningfrågan är ju ingenting som vi. Grunden styr över, eftersom det är ett krav som är lagt mot Svenskt Näringsliv. Och de förhandlingarna pågår. Men förhoppningsvis så kan man få till stånd det också, att Ska vi kunna träffa ett treårsavtal så krävs det, ju förutom då att vi hittar en rimlig lönenivå att vi får till stånd rimliga förbättringar när det gäller flexibilitetsfrågorna. Så att jag kan säga att alla de här sakerna hänger ihop. Och går det, inte. Och det skulle vara olyckligt i och för sig, men då är man ju tillbaka på ett ettårigt avtal. Och för att då, då, som du säger, den här föräldraförsäkringsutfyllnaden, det är en diskussion som pågår mellan L och svensk näringsliv. Ja. Ja, och där har man då ytterligare idag en, en, en stökfaktor och det är den här konflikten på byggnad som, ja. Ja, som då eventuellt bryter ut imorgon, mm. tisdag. E, för då är det en diskussion, kan man föra förhandlingar mellan Ello och svensk näringsliv när det pågår en konflikt? Alltså för det första så är det ju på det sättet att vi kan. Det är kan... En fråga som ställs ut ja, i vårt vi, vi kan inte låta oss påverka av byggnadskonflikten på det sättet att vi därmed blir mer betalningsvilliga. Utan, utan den saken får ha sin gång. Och naturligtvis så är det ju, handlar det ju om arbetsgivarsidan en slags lojalitet mellan förbunden. Om ett förbund, som såsom då byggindustrierna, är utsatta för en väldigt omfattande konflikt, ja då är det ju med högst tveksamt om sådana näringsliv och vi övriga kan så att säga fortsätta en förhandling som om, som om ingenting hade hänt det går liksom inte. Men, men förhoppningsvis så går det där att hitta någon lösning på och det är ju också väldigt oklart vad den här bykonflikten egentligen handlar om. Mm. Okej, okay, då vet vi förutsättningarna och nu på fredag mm. den 20 vad blir det 20 då förväntas en, enligt tidsplanen då kommer det en slutlig hemställan från de opartiska. Det är det tänkt. Det är klart att den här veckan får väl utvisa om det verkligen blir så eller inte. Men i planen ligger då att vi på fredag får en slutlig hemställan. Och Det är den sista möjligheten för våra medlare att lämna en hemställan till parterna. Man kan inte lämna en slutlig slutlig hemställan efter det. utan Det är den sista möjligheten. Och det är klart, Då vill man vara ganska säker på att den här borde kunna accepteras av parterna. Och det kan ju möjligen leda till att vi får i uppdrag att reda ut frågor mellan parterna under veckan. Och Det kan ju naturligtvis dra ut längre på tiden. Men planen är som sagt på fredag ska vi få denna hemställan och på lördag ska vi svara på den och det innebär i den bästa världen att då så, så är det frid och fröjd och fredsplikt och hela balletten fortsätter ja, som det. Kan vi bli överens då vilket jag tycker vore väldigt bra för Sverige. Det vore bra om industrin kunde komma fram till ett rimligt avtal som vi kan leva med och som sätter normen på arbetsmarknaden. Så jag förutsätter att vi gör det i inte den bästa av världen utan i den här världen. Mm. Och därför att jag tror att våra motparter och vi måste inse att vi, vi skapar en väldig instabilitet om vi nu inte kan komma överens på ett rimligt sätt. Så det är viktigt både för, för våra medlemsföretag, för deras anställda, för svensk ekonomi mm. att, vi kommer, att, att man klarar av att hantera ja, och det. Ja, klarar vi inte av det här så kommer ju det få effekter, inte minst på arbetslösheten. Den är redan hög. Tack Åke, tack Anders, tack alla ni som har tittat och vi återkommer närmast måndagen den 25 med en motsvarande sändning. Tack så mycket.